Erik Danielsson. Per. Gamla vän. Svingrymt att vara här. Du, svinkul att ha det här igen. Vilket jävla album. The Agony and Ecstasy of Betain. Yes. Jag sa ju det innan, jag älskar Trident. Men den här... Den här bräcker. Ja. Alltså det är två olika skivor såklart. Men, ja, det är det. Men den är fantastisk. Vilket jävla rens alltså. Men även dynamisk. Mm. Nej, men coolt. Nej, men precis. Trident var ju lite... ska man säga nästan lite projektskiva på något sätt. Eller vi var så... vi var ganska låsta, medvetet låsta liksom på att skriva en platta som var liksom förankrad i den mest liksom råa och våldsamma ådran i Watains organism liksom. Och det är ju ett ganska, jag vet inte om jag skulle säga att det är ett tacksamt mål att ha, men det är ju, det funkade ju väldigt bra. Det var ju rätt inspirerande att göra en platta på det viset liksom. Man skalade bort ganska mycket möjligheter liksom, och kokade ner det till en ganska smal kreativ linje att gå på. Jag tycker det var asgrymt. Men vi är lika säkra på att vi ville göra det då, så var vi liksom lika säkra var vi nu på att vi inte ville jobba på det sättet. Mm. Utan nu var det liksom mer, nu öppnade vi lite mer alla fönster igen. Liksom, och bara lät lite det som ske. Och... det vart ju jävligt bra det med. det blev det fan. Men tror du inte att den, jag menar du som har liksom ägnat hela ditt liv också åt musik så här, att man har, såklart så måste man någonstans ha den känslan och den, det drivet inför varje projekt man gör, att man hela tiden vill göra avstamp i någonting. Det behöver inte vara nytt, men någonting, en ny känsla som känns så här, men nu är vi här. Och i den tiden där vi är nu. Framförallt kanske som band också, jag vet inte liksom att ja, eller liksom vad är det, för det finns ju ett alternativ till det också antar jag, men jag, precis, vad är de egentligen, eller liksom vad... Ja, alternativet är väl då kanske, nej men exakt, det är många då som kanske tänker så att, men alternativet är bara att klösa runt i samma ställe som man hela tiden har. Ja, precis, eller arbeta med något så här rå specifik, typ så nästan koncept, tema, ja, men exakt, grej liksom, eller typ göra en coverplatta eller inte vet jag. Ja, men exakt. Men det är skönt när det får komma lite från här och nu och från där man är som konstnär och som individ och liksom i livet och allting. Det är ju, jag tror att det är en kan säga hälsosam plats att utgå ifrån, oavsett hur ohälsosam platsen själv må vara just då liksom. Så är det nog ändå rätt vettigt att basera något som ändå ska vara ett, i slutändan, ett personligt uttryck. Verkligen. Jag tänker att det är bättre, ni spelade in den här i en gammal kyrka också, va? Vad var det som fick det, liksom, jag fattar ju liksom att när man, du skriver väl liksom de flesta av låtarna, I guess, liksom, att det kommer. Ja, jag skriver mycket om musiken. Ja. Och även text. Det här ska vi komma till sen. Men jag tänker när den kreativa processen, när började det landa för dig, eller liksom, när började liksom du ta in de andra för att, vänta nu, fan, jag får en chans att vi ska göra så här, vi borde spela in här, eller liksom, är det någonting som är bandmässigt förankrat, eller är det någonting som du själv också kanske känner starkast? Alltså, jag har ju såklart som... som liksom huvudkompositör i bandet, ett flådig titel, men vi kallar det väl det då, för det är väl det blir någonstans, koka ner till liksom, så har jag ju alltså klart åsikter om vad vi ska spela in och hur det ska gå till och så här. Men samtidigt så är det ju jätteviktigt för mig att det är en situation som alla är jävligt taggade på liksom, och inte tycker det är någon kompromiss åt ett eller annat håll liksom, utan att inspelningssituationen måste ju, där ska ju magi kunna uppstå liksom. Det är ju väldigt viktigt att alla är
på rätt plats och med rätt liksom intentioner när man befinner sig i en studio tillsammans. Mm. Så med det sagt så var det absolut en gemensam diskussion liksom inom bandet hur vi skulle gå tillväga då. Och då ville sig det inte bättre än att Tore som vi har spelat in med varje gång, Tore Stjärna som har Necromorbus-studion, han har ju haft den på en del olika ställen genom åren. Mm. Men nu har han alltså köpt den här kyrkan som ligger i Norduppland uppe i ett ställe som heter Söderfors. Som inte är så jättelångt ifrån där vi bor nu för tiden, alla i bandet. Mm. Så liksom allt bara föll sig ganska naturligt där att det var den platsen det skulle bli. Ja, men det var nästan något ödesmättat i det. Är det han som har mixat den också eller? Ja. Ja, den låter fruktansvärt bra. Grymt. Det tycker jag liksom om alla. Men den här är liksom, jag spelade upp det för min studiokollega. Han var också, vad fan vad det här är. Men det finns också någonting som helt plötsligt så tycker jag att när jag hörde skivan så tänkte jag också, det kände jag även på förra, att det finns någon, en modernitet i det. Och nu ska du ta mig inte med orden så, utan det är snarare tvärtom, men det känns modernt. Mm. För att det inte är inspelat lager på lager musik. Man hör att det är spelat, men det är så overkligt bra genomfört. Okay. Det är så tajt som fan, och det är liksom svårt, men ändå finns den där punkiga nerven där. Det är, ja, men vi höll på rätt mycket att experimentera. Vi hade ju, det som är så skönt då när man spelar in live, det är att det händer ju i realtid på ett annat sätt. Och då får du ju liksom den här, vi hade väl, jag minns inte om vi hade bokat kanske en månad i studion liksom. Och istället för att då ta en vecka till trummor och en vecka till gitarrer och bla bla, bla som folk oftast gör och som vi har gjort, så har man ju, så befinner sig alla i samma rum hela tiden och liksom det kräver ju såklart lite mer fokus från alla. Man behöver ju kunna lyssna på ett mer liksom på ett sätt där du tar in allting. Mm. Men samtidigt så tycker jag också att det är väl det enda sättet man ska lyssna på musik på liksom, när man spelar in, det ska väl låta bra ihop. Sen om ett gitarrtugg hit eller dit är off, det är liksom, det kan ju snarare tillföra än tvärtom i så fall. Verkligen, ja, men det finns ju någon, jag menar, det är inte så att man bara, åh, det här var inte mega tight, fast det är inte så att jag har hört det nu. Men det är så här, det är liksom att vi har kommit till den fasen där allting är liksom helt efter grid hela tiden, oavsett genre, musik. Det finns ju oftast en poäng med det också. Mm. Jag menar så här, jag hade tyckt det var rätt ointressant att höra ett otajt Sisters of Mercy liksom. Eller så här, det är väl inte riktigt grejer med den sortens musik, och med mycket annan musik också, så är det rätt coolt om det finns den, speciellt när det är mer elektronisk driven musik, så är det rätt coolt om det finns den här lite liksom mekaniska nerven i det. Det kan ju bli jävligt, ja, det blir ju någonting det med liksom. Mm. Men med just den sortens liksom lite vildare och friare musik som vi spelar liksom, så tycker jag att det lämpar sig perfekt att jobba på det här sättet faktiskt. Och att det var ju ett experiment för oss också. Vi visste inte riktigt hur det skulle kännas att stå och lira allihop då, samtidigt sådär. Även om det var ju så skivan, alltså materialet i skivan togs fram. Det var ju i replokalen med full ensemble. Vi repade kontinuerligt hela bandet liksom. Så vi var ju vana vid den situationen, men just i inspelningssammanhanget visste vi inte riktigt hur det skulle bli förrän vi stod där. Jag fattar. Men det var coolt att ha den där tiden och liksom kunna experimentera en del med det också och se liksom vi hade ju tid på oss att liksom finjustera in så att alla till exempel kände sig helt bekväma med att man står ju med hörlurar då i ett och samma, den här kyrksalen då liksom. Och men det är såklart en invänjningsperiod där då. Men i och med som sagt att allt händer i realtid så hade man liksom tid för den med. Vi kunde liksom repa och känna oss fram lite grann innan det var dags att trycka på record. Det finns, det för de som inte nu håller på med musik, det är väldigt stor skillnad att spela live mot att spela in. Som du sa, när man står med hörlurarna på, dessutom så vet man att det finns, och nu
nu är det skarpt läge, nu skjuter vi liksom. Mm. Och det tillför ju också någonting, men för vissa kan det ju också tillföra någonting som är sämre. Om man inte liksom är tillräckligt liksom var med det så, på det sättet. Inte för att jag tror att ni inte är vana med det. Nej, men du fattar vad jag menar. Så här, det är en helt annan grej att få återskapa den energin i en studio mot för att stå framför folk. Ja, det är det ju. Absolut. Det är det. Men just det här med att spela tillsammans och framföra musik tillsammans tycker jag nästan är någonting man bör klara av om man ska spela in sin sjunde skiva. Liksom, då bör man nog behärska den tekniken. Eller så resonerar vi i alla fall. Plus att jag har varit inne i en studio och spelat in en skiva 7 gånger i mitt liv. Men jag har stått i replokaler och på scener 1000-tals gånger och spelat med andra människor. Så att jag kan ju nästan det sättet att framföra musik bättre än liksom separata tagningar i lite så steril, råfokuserad inspelningsmiljö. Liksom. Mm. Så att för oss var det nog nästan en lite... Det fanns ju en lättnad i att jobba på det här sättet också. Men jag tänkte också på Håkan. Spelar Håkan på skivan också? Eller? Nej, Håkan... Han gör inte det. Nej, precis. Det är Emil som spelar trummor på skivan. Och Emil har ju spelat live med oss nu i 7 år. Sen Håkan valde att sluta turnera. Och efter några år... typ något år efter Trident så sa Håkan klart och tydligt att han ville att Emil ska lägga trummorna på skivorna också. Det kändes lite bakvänt för honom att liksom bara repa in sitt trumspelande inför en skiva. Utan Håkans roll nu är som kompositör. Och är såklart alltså vi har ju liksom en... Ja, men vi har alltid ett utbyte med Håkan oavsett. Han har ju ganska liksom... Ja, men han är rätt specifik i sina åsikter. Liksom. Mm. Han är en jävligt klarsynt black metal-kompositör. Liksom. Han är väldigt... han vet verkligen vad han vill. Liksom. Mm. Och sådana... ska man värna om. Ja, det är fint ju. Men jag tänkte också på titeln. Vad om du skulle liksom koka ner det och få ihop det till varför ni valde den till verket så här. Finns det någon... Se om jag har fattat det här rätt på något sätt. Men det finns liksom någonting av det här otände och alltså, jag vet inte, varje gång jag hör ett nytt album av er så finns det liksom en känsla av energi som också är såklart olika från varje skiva. Men nu är det som att det finns två sidor av den. Det finns liksom den dynamiska sidan som är lite, liksom lite mer kontemplerad, kanske är fel ord, men den liksom som ändå gör... Som utgör dynamiken i den. Alltså, den förra skivan var sånt jävla rems. Liksom. Mm. Men att titeln kanske är... Att det finns en dualism i den. Så. Det pekar ju kanske lite på dynamik, absolut. Och kanske till och med en dualism. Jag fastnade vid titeln när den kom ner på ett papper ganska mitt i... liksom processen med att skriva färdigt materialet. Och jag fastnade för den för att jag skrev ner den utan att skriva bandnamnet. Liksom. Jag skrev bara Diagon i en ecstasy av. Och efter det så liksom föreställde jag mig lite hur typ, inte vet jag, Diagon i en ecstasy av Nina Simone, hur den plattan skulle hetat och hur jävla man skulle vilja höra den. Eller hur den skulle ha låtit. Liksom. Eller Diagon i en ecstasy av Morbid Angel. Det suger in en lite som betraktare, tycker jag. En sån titel, det blir väldigt direkt, ganska personlig titel. Liksom. På ett annat sätt än en titel som liksom refererar till någonting externt eller någonting liksom utanför bandet, så refererar det här snarare till någonting som faktiskt pågår i
i oss. Mm. Så det gillade jag, oavsett liksom vilka ord vi använde, så var det liksom en grej jag fastnade för med titeln, att den skulle handla om bandet liksom. Och det som faktiskt finns på skivan, det är ju ett försök att beskriva vad det är som folk hör liksom. Och jag vill ju mena att gör man någonting länge, som vi har gjort nästan i 25 år och haft det här bandet, så blir ju liksom alla en samlade erfarenheter och kunskaper och liksom allting man samlar på sig under de här åren bör ju liksom tillföra till där du står idag liksom. Mm. Det ska ju inte liksom, man ska ju använda det som en skatt, kista snarare än en liksom, ja, någonting annat helt enkelt. Och jag ser det lite som att det här är liksom våran samlade passion, våran samlade kunskap, våra samlade erfarenheter som band. Och när jag försöker sätta ord på det, då blir det ganska mycket, då hamnar jag lätt i det här dualistiska, i att liksom det har varit att vara i Watain, att befinna sig i Watain, i den här verkligheten, att göra det vi håller på med. Det handlar väldigt mycket om agony, som jag ser som en kamp, liksom svårigheter att överkomma, mörka tankegångar, existentialism och så vidare, å ena sidan. Men det handlar också väldigt mycket om en frisläppt eld. Det handlar om en extas, en liksom ett sinnestillstånd som är liksom transcendent. Och någonstans däremellan sprakade till mellan de två liksom ytterligheterna. Och det som sprakar till är det som blir till låtar och musik. Så att det är väl lite det jag försöker peka på med den där titeln helt enkelt, att någonstans mellan avgrunden och den yttersta höjden liksom, så sker ett möte, och det är där Watain blir till liksom. Det är väldigt fint tycker jag. Det finns ju någon, jag menar, om man, jag tänkte vi ska prata om det lite, om inspiration. Vi har en gemensam, något som vi gillar, Cormac McCarthy. Att livet i sig är ju alltid där emellan. Mm-hmm. Vart du än är så befinner du dig mitt i kaoset. Det är det som är att vara där vi är. Det finns liksom ingen... som jag känner det så finns det liksom inget himmel och helvete nu, vi är i det redan. Och att förhålla sig till det är det intressanta. Och där är någonting som också liksom musik, när det ibland finns, jag återkommer ofta till det, när det finns liksom förkovring och det finns passion, så är det liksom också en energi som man inte egentligen kan, alltså den letar, musiken och poesin letar hela tiden efter svar på det. Förstår vart det är på väg. Att det, men vi kommer aldrig hitta de svaren. Vi kan bara hela tiden söka efter det. Och någonstans befinna oss mitt i det. Ja, precis. Alltså, man trevar sig fram, och jag brukar ibland jämföra det där med någon slags översättningsprocess. Liksom att försöka översätta saker som inte har ord, som är liksom onämnbara saker. Och att det är den liksom... där i ligger mycket av svårigheterna. Där i ligger liksom den här konstanta känslan av att inte komma riktigt hela vägen fram, för att liksom en översättning är alltid en översättning. Ja, det är aldrig essensen som presenteras i dess renaste form, utan det handlar ju om en slags symbol för essensen snarare, som en text blir liksom. Och jag fascineras över det där, och jag menar, många pratar ju om den konstnärliga ångesten och liksom frustrationen, och jag vill nog mena att jag är väldigt bekant med den, och jag vill nog mena att den kommer mycket från den här kampen med att försöka översätta saker som egentligen inte går att sätta ord på, och att det är just därför man håller på med musik. Och
och poesi som ändå är liksom lite mer tillåtande. Kanske liksom det blir en lite bredare palett eller man får ett bredare ordförråd med hjälp av musik och sånt. Mm. Men fortfarande liksom man får hålla på jävligt länge innan det där blir tillräckligt skarpt och vasst för att man faktiskt ska kunna översätta de här allra mest liksom onämnbara känsloströmningarna, liksom de verkligt sällsamma sakerna som döljer sig där nere liksom djupt in, de får man träna upp sig länge innan man kan liksom översätta dem. Mm. Så, lite så brukar jag se på det, men det kan ju också hända att det bara sker. Mm. Och att man bara får till det liksom. Mm. Men även att man känner alltså som vilken konst som helst, men även musik. Jag menar, många uppfattar till exempel black metal som de hörde första gången, så bara shit det här, om man inte liksom är öppen för energin, så kanske man bara uppfattar det som ish white noise. Mm. Alltså du vet, alltså, ja, bara, det här, okej, det här är så långt ifrån min jag är inte alls bevandrad i det här. Exakt. Därför hör jag inte nyanserna i det. Nej, jag hör inte liksom orkestreringar av den. Men som själv är så, jag har lyssnat på det i hela mitt liv. Ja. Som att vara liksom superförkovrad inom egentligen vad som helst. Mm. Det är ju så jävla mäktigt tycker jag. Ja, verkligen. Alltså, men man skulle ge vad som helst för att kunna få lyssna på musik på det sättet. Mm. Så här, totalt obekant, bara liksom stå helt främmande inför det här liksom superintensiva, märkliga saker som bara tonar upp sig framför sig. Men ja, precis. Vad gör det med folk liksom som är helt obekanta med det uttrycket? Jag försöker liksom föreställa mig själv om jag har någon musikgenre själv som jag typ känner så inför mig. Jag tror inte riktigt. Det är inte liksom... Jag gillar ju noise. Ja, jag med. ska jag säga. Men även så här... Jag har en polare, Gottfried från In Solitude. Eller han spelade In Solitude förut och gör musik nu under Pågå. Heter hans projekt nu. Och han har liksom... Jag tycker han har en bra poäng där. Att han lyssnar som musiker och som kreatör på vilken musik som helst. För det finns alltid någonting att hämta i alla... liksom, oavsett om det är en dålig låt så kan man fundera på varför den är dålig. Mm. Och liksom, vad har hänt här? Vad är det som inte funkar? Och liksom, vad skulle jag ha gjort annorlunda? Så att jag är nog lite skadad fast på ett bra sätt och kanske när det gäller, jag kan nog ta till mig det mesta liksom. Mm. Du när du hör bara, men det här är ett ljudet gillar jag inte. Det här kan jag relatera till. Ja, men inte. Typ liksom, jag tycker alltid att det är rätt spännande att lyssna på musik, men om man går tillbaka till det du pratade om, jag menar nu, jag inser det ganska ofta när jag sitter och pratar om hur jag känner inför Watains musik och att det blir väldigt så här, det blir dramatiskt, det blir ganska, ja men rätt, det är väldigt lätt att det blir pretentiöst liksom. Mm. och så här, det är ju bara för att det är så jag känner inför det. Jag har väldigt liksom men så här, jag tänker på ett väldigt jag har ett ganska dramatiskt förhållande sätt till musik överlag tror jag, men absolut till Watains liksom. Men om man då sitter och lyssnar på en sån här intervju och sen sätter på en låt med Watains, så vet jag inte liksom hur lätt det är att bara dra ett lika med tecken mellan det som folk hör att jag säger och det som folk hör när de hör en Watain-låt och black metal för första gången. Mm. Det är jag supernyfiken på. Liksom. Hur blir den bryggan? Hur ser den ut? Liksom? Intressant ändå. Väldigt intressant. Men jag tänkte också på vad heter det, när det kommer till dina texter. Och, för att jag menar, det, när jag läser den texten så känns det som att de är ju också... att det ägnas lika mycket tid på dem som det ägnas på musiken. Det är någonting som du tar på stort allvar, vilket gör mig glad. Det saknas alldeles så mycket bra texter. Ja, överlag. Fan, verkligen. Men
hur funkar det för dig i den skrivande processen? Liksom, skriver du hela tiden utanför musiken också? Eller skriver du liksom till musiken samtidigt? Jag skriver nog jämt. Liksom. Jag har alltid så här, jag har alltid anteckningsblock på mig och skriver ner idéer och idéer till idéer. Och, och jag har alltid rätt mycket material att utgå ifrån när det väl kommer till den punkten i en skivas tillkomst att, att man ska börja ta itu med texterna lite mer så här. Det där är bara, det hela den där processen är bara ett, en labyrint och ett virvar för mig som är omgivet av någon slags liksom dimma. Och det är ett extremt liksom petnoga arbete på visst sätt. Och å andra sidan är det liksom väldigt stora svepande rörelser som får bli lite som det blir när allting väl liksom ska komma ihop. Men med just textskrivandet så i och med att jag läser väldigt mycket, jag skriver väldigt mycket som inte liksom blir till låttexter. Så jag har, men jag älskar att skriva liksom, mer och mer faktiskt. Både svenska och engelska liksom. Och jag ser det som en ynnest att, att kunna verkligen få fokusera på det liksom runt en skiva. Jag tycker att det är svingrymt liksom, att få skriva också med lite också och ha då i åtanke att det här kommer svinmånga människor kunna ta del av liksom, och det är mäktigt. Det blir inte direkt någon prestationsångest heller, utan snarare så här, shit, vad fan, var ska jag börja liksom. Så kändes det lite nu i alla fall den här gången liksom. Så texterna på den här skivan skulle jag säga är ganska de täcker nog ett ganska lite bredare spektrum skulle jag säga. Så här, det fanns fler saker nu som jag kände att jag ville kommunicera och prova och liksom ge mig på att försöka sätta ord på och så här. Så det finns ganska mycket att grotta ner sig där på. Men jag tycker det fina med texter också är att, liksom att det finns också en tolkningsmöjlighet i texter. Alltså The Howling till exempel. Alltså om man vill så kan man ju också. Det är också för att jag vet hur ni låter och ser er estetik. Men jag för mig som alltid har lyssnat på metal så ser jag ju allt ifrån horror till författarskapen också till alltså musikalisk en resa från när jag var ung fram till nu. Alltså att det finns en horrorestetik som jag också kan pinpointa. Absolut. Som är bara det här är så jävla fett. Jag vet inte om vi pratade om det här sist, men att det finns också en energi vid några liksom år på 80- och tidigt 90-tal när man själv också växte upp. Och de som lyssnar på er nu som är unga behöver inte förstå dem. Ah. Men jag kan känna det ibland. Så här. Ah, jag bara, fan, undrar man hänvisar till The Howling här, alltså skräckfilmen. Alltså just den här grejen. Ja, och det kan vara det enkla, men det kan också vara från Blood Marine liksom. Alltså, vart jag är på väg. Liksom, som du sa, att hela nedkoket är ju essensen också av det du är. Jag antar det. Jag älskar att tänka liksom vira bort mig såna där i de där nivåerna vi pratar om. För att jag älskar att jobba med ganska så här, vad är det svenska uttrycket för blunt? Alltså lite så här, grova, lite enkla, nästan banala referenser ibland liksom. Populärkulturella och annat liksom. Och blanda upp det med avgrundsvisioner. Där har vi lite av den här dualiteten igen som titeln handlar om, att liksom, jag tycker Vatain har alltid haft ett ben i så här, tidigt 90-tals black och death metal tradition, väldigt mycket underground tradition överlag liksom, sånt som vi anser var liksom det
crème de la crème av allt som har hänt i undergrounden sen 70-60-talet egentligen, skulle jag vilja säga. Så vi har ju liksom alltid haft ena benet där, och speciellt med estetik, alltså med det grafiska, så har det varit väldigt mycket där vi har rört oss. Jag tycker liksom att det är liksom det ultimata sättet att visuellt beskriva det vi håller på med, är liksom den här lite mer gammaldags underground-tekniken liksom. Men vi har alltid haft ett ben där i den skolan, eller i den sortens liksom tankegångar, men vi har också alltid haft ett ben i någonting annat som är lite mer världsfrånvänt och som handlar mer om kanske en andlighet. Där i den dualiteten liksom sker också någonting där även om black metal ofta är lite uppbyggt på det sättet, att det finns en ganska rå, ganska enkel och ganska så här mer horror estetiks sida, så finns det ju också den här andra mer liksom spirituellt lite mer invecklade sidan och komplicerade sidan. Lite så här. Den som tar timmar att avhandla. Ja, men precis. Men jag menar ju att det är just den kombinationen av de två som får att gnistra till ofta. Och som blir liksom, det är ofta där jag i alla fall har tänt till själv. Liksom, när Mayhem pratade om liksom Klaus Schulz och Tangerine Dream och Sarkofag och massor med brasiliansk black metal å ena sidan, och å andra sidan så pratade de om att de skulle bilda en terroristorganisation som tog över hela Norge också, att alla bara höll på med black metal och ingenting annat liksom. Så ja, men just liksom sådana liksom megalomaniska idéer som liksom inte får plats någonstans egentligen i någon annan subkultur eller så. Kan du själv känna så här, vi är ju ungefär i samma ålder, att det finns en så här att du alltid har dragit dig till ytterkanterna när det kommer liksom det kulturella, men även när det kommer till sökandet efter spiritualitet eller liksom förståelse för varför vi är här överhuvudtaget? Ja, kanske. Jag är nog lite, jag vill nog gärna att komma fram till någonting fort och liksom om det är långgrunt så går jag ut i vattnet lite längre, eller hur ska man säga. Om liksom, jag vet inte, jag dricker hellre iskallt eller väldigt varmt vatten än ljummet liksom, när det kommer till musik, när det kommer till religiösa åskådningar, när det kommer till nästan vad som helst. Så här. Men det är i alla fall känslan jag har. Sen vet jag inte om det liksom kanske beskriver min person så bra. Så här, jag tycker jag känner mig ganska liksom grundad, ganska jordnära i alla fall, mer nu än vad jag har gjort tidigare. Liksom. Så att det där handlar nog mest om en, lite vad man bara söker efter i upplevelser. Ja, i kontakt med andra och så vidare. Men jag vet inte, jag har ytterlighet, jag har kanske det, men jag vet inte om Judas Priest då är en ytterlighet riktigt heller. Ja, det är ju det för att det är så jävla bra. Det är overkligt bra. Men, Defender the Faith. Ja. Kan det bli bättre än så? Nej, men verkligen. Liksom. Och sen så har jag väl liksom 20 andra band i min skivsamling som bara har influerats av Judas Priest, som jag också tycker är svinbra. Liksom. Jag vet inte, jag vill nog mest mena att jag bara gillar bra skit. Liksom. Så här. Men jag tänkte också på när ni har funnits i 25 år ish. Ja. Och det här är 8:e skivan. 25 år är det nästa år. Ja, ja, exakt. Det här är 7:e skivan. Är det 7:e skivan? Ja, 7:e är det. Ja. Alltså jag menar, det, att hålla ihop ett band är ju liksom overkligt svårt, ska ju folk veta, under lång tid. Vanligtvis. Och man turnerar och det finns liksom ett gemensamt mål, och det finns, och det där målet ändras hela tiden och sådär. Vad tror du att vad är ert recept för att ha hållit det så
koncist och så liksom att kunna hålla ihop så jävla länge och liksom ändå liksom fortfarande ha den passionen för det man gör. Det, för jag menar, någonstans så slutar det oftast med det. Mm. När passionen försvinner så dör projektet. Mm. Oavsett om det är ett enmannaband eller om det är ett band. Ja, exakt. Alltså vi har nog alltid haft en gemensam förståelse sedan väldigt långt tillbaka att vi inte kommer göra någonting mer meningsfullt, eller vi kan nog inte riktigt komma på någonting mer meningsfullt att göra med vårt liv än det vi har gjort med Watain. Det har liksom blivit till någonting så fundamentalt och så centralt, och det har gett så otroligt mycket tillbaka. Och även om vi är väldigt, vad ska man säga, ganska rastlösa och är rätt nyfikna av oss som personer och håller på med lite allt möjligt och har gjort genom alla år, så är det nog liksom Watain för oss ett ganska ultimat forum att verka i för att kunna göra allt det vi vill göra med våra korta små människoliv. Det inkluderar ju liksom allt det vi älskar och allt det vi tycker om, och det är våran chans att kunna skapa det ultimata bandet och göra de ultimata grejerna som vi önskar att alla andra band som vi tycker om också skulle ha gjort. Liksom. Och det är den sortens motivation kommer man ganska långt med, tror jag. Verkligen. Och sen så tror jag att det handlar om också jag tror att det handlar ganska mycket om en vilja att kanske leva lite annorlunda, att ha mer ett liksom kanske ett konstnärsliv lite utanför samhällets ramar och konventioner, och att vi har drömt om det under alla de här åren och närmat oss en sån verklighet mer och mer, och fortfarande är på väg mer och mer åt det hållet, skulle jag nog säga. Liksom. Eller man kanske skulle kunna säga nu att vi har landat ganska mycket i det. Och det är Watain som har möjliggjort den sortens liv. Så att visst hade man liksom haft de funderingar som väldigt många andra i våran ålder har haft runt omkring oss, om att det kanske är lite vettigare att ha lite mer säkerhet och det i tillvaron, och man kanske ska ha en familj och man kanske inte orkar resa runt så mycket och sådana grejer. Liksom det är såklart många som tänker så. Hade vi gjort det, då hade vi nog gått på de känslorna också, men vi har liksom vi står ju mitt i flodvågen hela tiden och låter den skölja över, och det är en fantastisk känsla. Det gläder mig och både se och höra, för det är ju speciellt att se live. Det är ett otroligt jävla fysiskt uttryck. Och jag fattar ju också att hur funkar det, har ni någon regel på hur långa turnéerna får vara för att kroppen också ska klara med det? Jag menar, det är liksom, jag tänker också, det finns ju många trummisar som flyttar utsett bland annat. Och i allra högsta grad du, såklart. Ja, jag skulle nog säga att våran trummis är den som får lida hårdast rent fysiskt under turnéer. Han har dessutom jobbat en stor del av sitt liv som stenmontör. Så det är så här. Good job! Ja, verkligen. Men han spelar ju därefter också. Det är fysiskt krävande, men vi är också ganska vi är ganska kaxiga när vi sätter upp dem. Spärrarna för typ hur lång en turné kan vara. Det är liksom ingen som jag tror att det är kanske jag i så fall som säger ifrån om jag tycker att det blir för att det börjar se lite för långt ut, typ en turné-stretch liksom. Men den senaste långa turnén vi gjorde var ju i våren 2019. Då turnerade vi 2 månader. Då vi var ute i 2 månader och då körde vi
Sydamerika, Australien och Asien, inklusive Japan då. Mm. Och alltså, det var ju lite som en sån militär operation hela de två månaderna. Det var ju liksom, det var ju krigsstämning typ. Mm. Men det är underbart. Det passar. Fantastiskt. Märkte du också så här, när man i början man bara, åh herregud vad långt det är. Men sen så kommer man in i det någonstans och sen så börjar det kännas jävligt långt igen. Alltså även om man älskar det, men att kroppen kanske tar styr. Ja, det som är att coolt. Man kommer liksom på en ny platå. Ja, ja, verkligen. Verkligen. Det händer ju någon, det är något som slår om lite när man kommer in i den här liksom skyttegravsmentaliteten lite grann. Verkligen alltså. Men jag gillar ju den sortens turné väldigt mycket. Då flög vi ju nästan varje dag. Liksom. Vi gjorde något så helt sjukt antal flygningar på den turnén. Och så hade vi ja, vi hade allting med oss helt enkelt. Och då blir det ju liksom en då försvinner det här rutinmässiga från en vanlig nightliner-turné ganska mycket. Mm. Som jag i och för sig också kan gilla under en månads tid. Så här. Men det blir liksom, där har du en helt annan, där har du verkligen en turnérutin. Jag har ju mycket mer turné, eller rutin på turnévardagen än vad jag har på min egen vardag hemma. Mm. Det blir liksom nästan... Ja, men det är lite som att hoppa in i ett ekorrhjul liksom i jämförelse faktiskt, ja, att hoppa in i en turnébuss. Det är semi-institutionaliserat på något sätt. Ja, liksom. Men faktiskt, faktiskt. Men rätt cool institution. Rätt piratig och galen liksom. Men precis, den finns ju där. Så att en sån turné i två månader, alltså det är klart att jag skulle kunna göra det, men mycket hellre en sån flygturné där man, ja, speciellt när vi rör oss mellan världsdelar, det blir ju svincoolt att liksom stå i liksom La Paz i Bolivia på, vad det nu är, 6000 meters höjd eller något sånt där sjukt. Det är så jävla högt, 4000 meter. Ja, det är helt fan vad coolt. Fan. Och sen en vecka efter så är man i Tokyo. Mm. Det är ju liksom helt... Ja, det är galet. Hur ser turnéplanen ut nu? Nu så gör vi 4 sommarfestivaler för att bara köra in oss själva lite grann. Och sen så, ja, det egentligen är 4 förberedelsespelningar inför den turné som vi ska göra i september. Mm. Och... det blir även första Sverige-gigget då, 8 oktober på Follan. Fan vad fett. Ja, det blir... Det kommer bli riktigt coolt. Sign me up. Ja, verkligen. Erik, alltså. All is a pleasure. Verkligen. Tack för att du ville vara min gäst. Detsamma, Per. Tack för having us.